Då var det dags att åka. Man of the hour. Det gör det. Varmt välkomna till en ny video på Heatland Disc Golf. Följ med när vi tar en vecka och en helg i Västervik. Deltävling 2. I den här serien som vi kallar för Behind the Scenes på Swedish Disc Golf Pro Tour. Swedish Disc Golf Amateur Tour. Du kan väl berätta, Rasmus, vad har ni gjort nu under morgonen? Packat släp. Fixa lite ordrar som ska vara till Västervik. Det kan ju vara värt att nämna att vi har spenderat typ 2 arbetsdagar med 2-3 man som packar släp och sådär. Ja, ni ser ju det här släpet, det är ju, kan vara övervikt, men ja. Nej, jag skojar bara, det är inte övervikt om det är polisen som kollar. Det är väl dags att åka snart, vi är väl fashionable late som vanligt. De här kommer åka iväg ungefär en timme senare än förväntat. Jag och Jesper åker ungefär 2,5 timme senare än förväntat. Det är så det är, tour life, här åker de. Nu kör vi. Ja, vi gör lite last minute pressing så här. Det är några spelare som har valt sån här PDGA-namn och sådär. Så att vi ska med vår Silhouette Pro Cutter Cameo så ska vi trycka lite custom prints. Och trycka upp den här. Vad är det här för Shono? Det är väl nice. Lagerholm. Så, då var vi på väg. Vi har precis hämtat upp vår nya kameraman, Claes. Var kommer du ifrån? Jag är kristnare, så Värmland då, som alla andra känns som i Hitlande. Claes är rekryterad som ny kameraman för STGPT. Kan även nämna att Claes kan ta all credit till att Heatland Disc Golf heter just Heatland. Så alltså, egentligen kan jag inte ta någon credit alls, jag har bara att jag har sagt det i förbifarten. Du kommer inte ihåg det? Alltså, jag kommer ihåg det alltså, sporadiskt att jag har sagt det, men det är inte genomtänkt sagt överhuvudtaget. Jag är jätteglad att du har plockat det och det är helt okej. Ja, kan jag nämna er som inte har lyssnat på podden Spelarmötet där vi berättade om det här, så var det egentligen när vi skulle starta upp en tour i Värmland. Min tanke var att kalla det för Värmlandstouren, men det var tydligen lite upptaget. Då kom Claes med den briljanta idén att ja, men Värmland på engelska är ju typ Heatland. Så kallar den för Heatland Tour då. Sagt och gjort så blir den kallad för Heatland Tour. Sen bestämde vi oss på bara, vad ska vi döpa ett företag till. Och Heatland Touren har redan gjort ett namn för sig. Så att, tänker jag, ja, men vi kallar den för Heatland Disc Golf då. Ganska enkelt och det är väl äntligen på den vägen. Så var det med det. Laddpaus. Häng med! Det blev Subway. Kolla här. Se vad det är. Du hade ätit förut. Ninja Cut. Lifehack. Då är det dags att jävla git. Såklart så lyssnar vi på jävligt bra podd på vägen ner. Ja, vi har bokat Stugby till oss på Heatland. Och tanken är att kanske börja packa upp lite så att man inte behöver göra lika mycket imorgon. Kanske hinner spela en runda. Vi som arrangörer brukar inte spela, men får väl försöka passa på att spela när tillfället ges, så att säga. Då var vi framme i Västervik Resort. Det ser väldigt trevligt ut här. Havsutsikt. Jag tror det är ett hav, men vi får väl se vad som gömmer sig i stugan. Ja, det här det händer helt enkelt. Jag tror det kommer vara många discgolfare som bor här. Det var väldigt prisvärt att bo här. Så att, här bor vi. Arrangörsteamet. Kamerateamet. Det här är del av sängen. Ja, jag tror det. Någon övervåning här också. Ska vi klättra upp och se vad som gömmer sig här? What? Vad fan gör du där? Nej, men det är min toplats. Ja, men det verkar väl... duger väl i krig. Så var det med det. Ja, vi blev prankade. Det var inte den stugan vi skulle in i, utan det där var de andra stuga. Vi är ju ett gäng på typ 13 pers, så att vi har ju fått boka 2 stugor. Så där är vår stuga. Ingen vattenutsikt, men det är lite lugnare här. Ja, det finns lite vatten, men det finns lite gräsigt. Det här kanske man kan ställa ut en korg eller något. Synd att vi inte har med oss någon korg då. Ja, inte 2 våning, men det ser väl hyfsat mysigt ut. Här kan man göra grejor. Så, ja. Så var det med det. Nu är vi framme här på Alvikens discgolfbana. Och jävlar, fick nästan en disk i huvudet. Av någon Shono här som står och kastar. Ja, men det är mitt på fairway.
Är det så? Ja, kolla här. I korg eller? Vad gudkänd. Ja, lycka till på rundan Hagman. Tack så mycket. Nu ska vi preppa lite, så nu får ni följa med hur det är att jobba på en discgolf-tävling. Vi har några grabbar som ansluter snart och hjälper oss. Vi har en väldigt fin driving range här. Så att här hade vi tänkt slå upp någon sorts tournament central. Vi har släpet där. Nu har vi äntligen satt upp tournament center. Vi har teamplayer Pelle Karlsson med oss här. Som tittar på. Ja, ni ser väl under timelapsen här. Vi har ju byggt en stor vägg av bord. Sen funderar vi på, har vi ens så mycket grejer att ställa på borden? Det får vi väl se imorgon eller på fredag när vi sätter upp all disk som var till försäljning och spelarpaket och allt vad det nu har att göra. Men nu då så återstår det att packa in allt tillbaka in i släpet. Så det är mycket in i släp, ut i släp, in i släp. Men det är så det är helt enkelt. Det är inte lätt när det är svårt. Ja, här på campingen så finns det ju lite gött häng och sådär. Tänk att vi knackar på någon random husbil här. Nämen, vilka har vi här då? Vlogception. Oj, oj, oj. Ja, här har vi Josef och Elins torvagn. Pelle här och sneaker. Jag inkräktar lite, men jag är oftast välkommen. Så jag har med lite te och godsaker. Man får muta in sig helt enkelt, så får man komma in lite i värme. Elin. Hej, säger hon. Ja, nej, men så kan det vara. Vill du ha te? Ja, tack. Berätta, Pelle, vad är det som bjuds på? Marokkanskt mynta-te. Sånt här drack jag varje kväll i Marokko i vintras. Direkt importerad från Marokko? Yes, sir. Det är typ 30% socker i den där, eller? Ja, men de öste på som fasen i bartenderna i Marokko. God morgon. Det är en ny dag här i Västervik. Det är torsdag. Solen skiner på riktigt fint här. Jag, Claes och Jesper, vi vaknade lite sent idag. Klockan är typ 9:30. Jag tror de andra grabbarna är redan på banan och håller på att sätta upp lite skyltar och sådär. Men vi har precis fått i oss frukost, så vi tänkte dra och handla lite. För ja, i senaste deltävlingen på Valhall så var det någon som snodde vårt elverk. Så att ja, vi behöver köpa ett nytt elverk. Ja, det blev en kostnad på 7000 spänn för att någon hade snott vårt elverk. Så det är inte billigt att arrangera tävlingar tydligen. Notan, 10 000 spänn. Nu ska vi åka och köpa en mick för att vi ska spela in lite podcast ikväll. Och vi har bara två mickar, men vi är tre personer, så ja, det är väl det som är nästa tur då. Vart ska vi nu då? Nu ska vi in i Kjell & Company. Varför pratar jag med den rösten för? Nu ska vi in till Kjell & Company. Det är faktiskt en mick som vi ska använda bara för att spela in ett avsnitt idag. För att den micken ska gå till Fritjof Fagergren sen, för att han ska kommentera för hela Swedish Disc Golf Pro Tour, så han behöver en bra mic. Så att den micken ska han få då när vi klarar med den. Kommentera gärna vad du tycker om Frittes commentating game. Jag tycker han gör det bra. Han bra engelska. Ja, så var det med det. Ja, nu börjar det se ut lite som ett tournament center här. Vi har TD. Hallå, hallå. Väldigt fin bana. Väldigt bra bana. De har trimmat den väldigt fin för de som kommer att spela i helgen. Området här som ni ser, det är ju magiskt. Det är ett fint tournament center och får allt lite mer samlat. Så jag tror känslan är väldigt bra inför helgen. Stor eloge till klubben här i Västervik som de har arrangerat sig med
sporter så hjälp och samarbete och allting. Det ska de verkligen ha en stor klapp på axeln för. Det är inte många som gör det de gör. Jag hoppas att det ska bli en bra helg, ett bra arrangemang. Det känns som att många här som har passerat redan som har samma förhoppningar och tankar att det ska bli riktigt bra. Och tror att det kommer bli bra också. Många som säger att Alviken Svart här är mycket tuffare än Valhall. Vad säger du själv? Här så tror jag att det är viktigt. Alltså det var ju viktigt på Valhall från 10 också, men här är det också väldigt viktigt att vara bra på 10, men också hela vägen fram till korg. För här är det, jag tror att det är 6 par 4 och 3 par 5 när vi spelar svart. Så att det krävs mer än bara 10 och fram vid korg, utan det kommer bli många problem att lösa längs vägen också. Skicket på banan är väl så bra man kan förvänta sig så här på våren. Det är blött på ett par ställen, men nederbörd gör vi inte så mycket åt. I övrigt tycker jag det är bra skick på banan. Jag förväntar mig en helg med mycket bra spel. Jämn, tajt kamp i de olika klasserna. Säger vi tack för det då, Stefan. Tack själv. Nu ska vi planera lite vart vi ska ha vattenstationer. Vanligtvis har man ju alltid hållet, men vi ska ha några fler. Vad säger du? Vart ska vi ha dem? Det kommer bli en vattenstation här vid hål 4 vid Viti, för den kommer även att spela svart gå förbi väldigt naturligt. Så att där kommer vi åka ut på morgonen, dumpa lite kaffekannor och dunkar innan första boll går ut så vi slipper störa någon. Mm. Sen kommer vi även sätta en vattenstation här, tänker vi. Då har vi vid hål 10 och när du kommer tillbaka till 13 så har du vatten, kakor och kaffe och frukt som står och väntar. Och sen så är det inte förrän du kommer in till Tournament Center. Ja. Här vi är just nu då, med andra ord. Ja. Nu ska vi ta och inspektera banan. Och det bästa sättet att inspektera banan det är att spela den själv. Här har vi hål 1. Alviken, svart. Trippel eller quadruple mandoport. Josef säger att det är den andra bästa banan i Sverige enligt honom. Delad andra plats med Skellefteå Open SEO-layouten. Då. Så att, vi får se. Och vilken skipp han var. Jag skvatt som fan precis för det var en orm bakom mig. Vart är det ormen? Hallå? Den är längs stocken. Var fan är han? Han kom här vet du. En liten snok eller något. Hör han? Nej. Det är väldigt fint här. Vår Västervik discgolfbana. På 9. Alla vet vad som händer. Skål. Det är gott. Ja, vi har spelat en runda på Västervik. Skicket på banan. Nu blir det lunch. Det blir på, vad heter det här stället? Det blir burgare i alla fall. Det är en typisk discgolfsmak kan man säga. Vi kommer käka burgare i 4 dagar i rad där, för att vi gör ju våra egna burgare. Här har vi The Crew. Slitit sedan hela morgonen, men allt kring banan och Tournament Center är typ klart nu. Nu är det väl att ta det lugnt, göra finishing touches. Eller vad säger ni? Burger. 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 God morgon. Det är fredag. Jesper påminner mig. Ska du inte vlogga lite? Och det har jag såklart glömt att göra. Men det som hände igår var att vi spelade in en podd med spelarmötet med Anders Svärd igår. Ikväll ska vi nog spela in en podd med Marcus Källström, så det ska bli intressant att träffa den levande legenden. Just nu då så är jag här med Jesper. Tjena. Vi ska handla lite hamburgare, baguetter och sånt som ska finnas på banan. Vi får se vilka max vi har att bjuda på helt enkelt. Okej, så nu ska vi räkna hur mycket hamburgerbröd ska vi köpa. Ja, vi tömde hela hamburgerhyllan här då, så nästa stopp, kakor. Enligt erfarenhet så brukar vi göra oss av med ungefär 15 kilo kakor, så att det är väl bara att lasta på. Kolarsnittar, det är gött det. Chokladsnittar. Förra deltävlingen så hade vi baguetter.
Nu ska vi bjuda på lite potatissallad med svensk rostbiff. Ja, det blir nog bra. Fullt på grejer i bilen. Hamburgers, 160 kanske. Och hemligheten bakom att göra bra kokkorv eller korvspad. Det är lagerblad. Det är lite vitpeppar. Jag ska fråga ChatGPT. Hur gör man bästa korvspad? Kryddpeppar, det var det. Fyra och ett halvt. Ja, det blev en del. Det räcker till söndag. Kanske. Ja, vi behöver ta en sväng förbi Biltema, eller Jula har vi rätt över andra sidan här, så att vi ska köpa lite måttband för CTP och... Oj, nu har vi fullt på grejer i bilen här. Ja, vi ses på Jula. Vi köper ett gäng måttband för att de försvinner ju alltid. Så att kanske passa på att köpa en 2-3 stycken eller 10. Vad fan är du i sera? Vänta, jag ska bara... köpa en kniv också. Man vet ju aldrig om man behöver försvara sig i det här samhället, så att ta en kniv på det också. Här har vi måttband. 5 meter får duga. Är man inte närmare 5 meter får man ingen CTP. Frågan är om måttbanden är stulna eller om de blir trasiga för att folk slänger dem. En kombination av båda kanske. Ja, let's go. Det är lite mörkt i det här uppvärmningstältet. Ska vi inte köpa typ en sån här... För vi köpte en sån här mysbelysning. Mm. Men ska vi inte bara köpa typ en strålkastare också kanske? Så det blir ljust på riktigt där inne. Ja. Här, nu snackar vi. Någon sån här rackare. Ja, den här hänger från taket lite mer. Sånt tar vi. Ja, det blir bra det. Den här vloggen kommer ju bara handla om att Hitler är och handlar. Det är väl det som är behind the scenes. När man arrangerar en sån här tävling, att hälften av tiden så åker man och behandlar massa grejer som behövs i tävlingen. Men ja, det är väl det som är halva nöjet, kanske, eller inte. Larmet gick 05.10 i morse. Koka kaffe, äta en snabb frukost, sen var det bara hit och preppa och se till att det finns kaffe och frukt på alla stationer. Fylla vattendunkar och åka ut med. Sen nu senaste timmen har vi varit här och preppat pro-shoppen då. Hur har det gått nu när, hur känns det nu när första bollarna har gått ut? Det känns bra. Strulfritt känns det som. Bra hjälp från klubben. Vi har ju köpt lite ljus till det här uppvärmningstältet. Här har vi någon gubbe som värmer upp. Vad tycker du om rullmaskinen? Ja, den är, det är helt fantastiskt också. Helt fantastiskt säger jag. Men som sagt, det ser lite mörkt ut här så vi tänker att vi får lite solljus här inne. Ska det ingen sladd upp i taket bara? Vi gör så här. Vi klappar igång den så får vi se skillnaden. Det vart väl bra. Här sitter pojken Elmer och värmer upp sina ben. Så här kan man värma upp ett ben. Oj, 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 oj. Så har vi infravärme, eller IR. Det är bra mot celluliter säger de, men då kanske man måste ta av sig byxorna för att det ska ge någon effekt. Annars här har vi ju yogamattor, band, massagepistol, badmintondrack. Fullt på grejer i tältet helt enkelt. Jo, någonting som STGPT är väl känt för i spelarpaketet. Och idag så har vi en vattenflaska. Vi har en chalkboll. Vi har en handduk. Vi har en driver. En D1 400. Och en putter som är en PX3. Vi har även en chalkbagpåse. En penna, mini eller underlägg beroende på vad man väljer. Och sen så har vi fina... Prodigy t-shirts med custom stamp på. Samma som disken. Ja, den här helgen så har vi burgare på grillen. Vi har varmkorv med bröd. Vi har även rostbiff med potatissallad. Vi har självklart dricka och latitud för den som är törstig. Vi har även ett bord med godis och lite bars för den som är sugen på det eller vill ha med i vägen. Handvärmare.
kanske inte behövs idag, men som tourpass-hållare så får man ju en måltid värd 100 kronor per dag. Man kan mixa lite då hur man vill ha det, hamburgare, korvar, så det är ganska fördelaktigt. Ja, men jag tror att du kommer ha mer rätt än de flesta. Här har vi tourpass-holder Dennis Augustsson. Mm-hmm. Njuter av en burgare. Vad tycker du om burgaren? Den är god. Nej, det är den inte alls. Jo, jag tycker den är god. Han har berättat vad han tycker om den egentligen. Nej, alltså den är perfekt. Ja, han gillar det. Den håller inte corner-mått, men den är bra. Har ni ätit på corner? Nej. Ät på corner om ni är i Västervik. De som vet, de vet. Shoutout. Aha. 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 Här har vi lite behind the scenes, hål 1. Här gömmer sig en liten tourfotograf, Marcus Lindberg. Hur har det gått med att ta kort på spelarna idag? Första dagen handlar om att inte missa någon så att man har fått med alla. Så att alla har minst en bild. Och jag har inte missat någon än så länge i alla fall. Så det är väl bra. Snart är det dags för Elvis och te ut då, så att kika på honom. Här har vi Daniel Hugh. Den nyaste i Tourpass cardholder. Hur kommer det sig att du köpte det efter en spelad deltävling? Ja, största värdet var väl delvis för upp- och nedvärmestältet. Sen så var det också väldigt mycket värde i bilderna. Väldigt fina bilder som man fick med Tourpasset, så det var ju värde. Och sen så plus att man inte behöver planera en lunch, vilket är väldigt bra. Det blir mindre saker att tänka på. Han heter Daniel Hull! Här har vi camera crew som är sig redo 8 minuter innan. Vad gör man för att preppa inför en filmning på STGPT Gatekeeper Media? Man formaterar om lite SD-kort, man sätter i full laddat batteri och så kollar så att allting stämmer. Och du som har diabetes, gör du något extra eller? Ja, jag ser till att jag har med mig någonting onyttigt i bakfickan. Typ. Och så kissar jag. Fick ett meddelande av TD Rasmus att det är slut på vatten och kakor på hål 13, så då får man varsågod och fylla på här. Dunken Donje. Vilken grej va? Har du inte vatten på banan så kör hit en sån här så har du vatten för helgen. Så där. Då lastar vi fyrhjulingen. Ja, då kör vi iväg till hål 13. Glöm inte att ta med mig kakor så får ta en till tur ut då, men vatten ska de ha i alla fall. Vattenpåfyllning. 3 kakor kvar. Ja, men de får nöja sig med frukt, de här diskorfarna behöver äta mer frukt ändå så. Här kakorna gömmer sig. Missar jag lead card springa ut här. De är på 2 så jag tänker springa fatt dem och se vad de håller på med. Det är ju några legender på det kortet. Anders Svärd bland annat. Marcus Källström som har gjort kanske den bästa placeringen i VM av en europé. I alla fall på den manliga sidan. Han kom ju 2 någon gång. Lite av en publik med oss här. Som sagt, legender. De drar fram publiken. Västerviks camping, Västervik Resort. Klockan är ganska sent faktiskt. Men vi trycker oss en liten snabb frulle. Standard är ju bågenlimpa med baconost och sådär. Så tänkte vi åka handla lite. Det tog slut på kakor igår och
gasolen tar slut och lite så här, så blir det lite påfyllning. Fan, det känns lite som att vi bara åker och handlar i den här bloggen. Så har ni några tips eller idéer på saker ni vill se på sådana här behind the scenes, så skriv i kommentarerna nedan vad ni vill se mer utav och vad ni vill se mindre utav. Så löser vi det inför RPM då. Det blir ju nästa stopp om 3 veckor. Nu är vi här, runda 2 mitt i skogen. Vi tänkte kika lite på Leadcard FPO, hur de spelar och har för sig. De är ju på 15 här så att... Tja. Views vi kommer få nu. Ja, där är thumbnail. Mina. Bra mina. Klassiker. Four circle. Julia. Nice. Good job. Finish round. No scoring conflict. Oh, gulla dig. Bästa känslan som jag har haft på en bana på över 2 års tid. Då var det snart dags för Leadcard MPO att tee ut här. Hjalmar, Dennis, Arvid, Anders. Lycka till, grabbar. Yes, då har det blivit dags för Leadcard i MPO. Först ut, Arvid Håkansson. Dennis Augustsson. Hjalmar Fredriksson. Anders Svärd. Det är söndag, final day of Västervik Open, sponsored by Prodigy. Händer inte så mycket nytt på de här tävlingarna. Det är ganska mycket rinse and repeat efter första dagen. Igår spelade vi en podd. Här har vi
poddstudion med Josef och Marcus Källström. Nu idag så frukost och sen ut på banan, fixa donan, köpa lite grejer. Ja, bara följa med lydkard och sådär. Det var ganska mycket i publiken igår. För första gången på SGPT så hade vi behövt crowd control, alltså publikkontroll. Det är kul att se att det dyker upp folk och sådär. Men det är det som händer. Ja, det blev dags att göra en liten frukostgrogg, så jag har lite juice kvar här. Så tänkte jag blanda med lite jungle vibe. Får se om det blir en hit eller inte. Ser riktigt fräscht ut. Vad fan, jävligt gött faktiskt. Smaka. Mm, jävla gött. Så, recommend. Tropisk juice blandat med jungle vibe. För en riktigt god frukostgrogg utan alkohol, såklart. Nu ska vi filma en så kallad player interview med någon unge här. Pojken Hjalmar, eller är det killen Hjalmar? Killen Hjalmar. Tänk att vi kikar på leadcard FPO här. De är på hål 17 och Lina ligger på minus 4 och Matilda minus 3. Så det kan bli ett särspel här. De står här och puttar sig så att vi ser vad de håller på med. Åh oh, nej. Ja, den är safe eller? Den är inte det. Har Matilda en garanterad vinst nu eller? Mm, jag vet inte hur man. Många kassar de har gjort och sådär. Det är ett särspel. Det var särspel. Det som händer är att det blir särspel i FBO-klassen. Nu ska vi göra oss väg till ettan. Följt av tvåan, 17-18. Vi kör en särspel då inslinga tills vi har en vinnare. Nu är det särspel. Häng med! Vem är du på? Jag hejar på Minna Ringbom. Team Heatland. Hej Matilda. Hej. Hur känns det inför särspelet? Det känns bra. Det ska bli kul. Jag är taggad. Säger storebrorsan. Ja, men det känns bra. Nej, det är storebrorsan. Lillebror. Ja, men det känns bra. Han är större i alla fall. Ja, men han är mindre. Hello darkness my old friend. Nu kör Elina upp. Matilda ner. Yes. Vill du börja eller vill du? Att jag börjar. Ja. Lycka till nu. När de korgat ut så kör vi igång. Alltså. Ja, nu blir det spännande. And so it continues on hole 2.
vinnaren av Västervik Open 2024, sponsrad av Prodigy Disc, Matilda Ringbom! Yeah! Grattis! Tack så mycket! Tack så mycket! Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag vill tacka Elina och tacka alla de som jag har fått gått med och alla andra damer som har varit här. Det har varit superkul. Min första tävling för i år, så jätteroligt att få träffa allihopa. Jag vill såklart tacka Heatland, världens bästa sponsor, vad ska man säga? Tack till alla spotters, alla som har varit med och arrangerat. Tack så mycket! Vi kommer köra lite prisceremoni och podium om 5 minuter uppe vid Tournament Center. Spännande. Är det nu som jag ska vara där? Ska jag ha med den här uppe? Så mycket känslor i den här lilla kroppen. Och vi har på en tredje plats. Hon slutar på plus 1 över helgen. Julia Fors! Efter särspel och sluta på minus 3, Elina Ryberg! Och på vinnare efter särspel, hon slutar också på minus 3, Matilda Ringbom! Grattis! Tack! Ja, det är samma. Ja, det är samma. Det är samma. Oj, ska jag säga någonting nu kanske? Tack så mycket allihopa, alla som har varit med och arrangerat och varit här, bara umgåtts. Tack till alla damer, både de jag fått spela med och bara de som har varit här som man har fått träffat. Första tävlingen för mig, så jätteroligt att få träffa allihopa. Det har jag saknat hela vintern. Tack till Heatland såklart. Ja, tack så mycket. Och mamma, inte glömma igen. Min bästa caddy, min bästa caddy. Jag hade inte klarat utan dig, mamma. Hoppa, dra! Nu har det skett som helst inte ska få ske. Vi har Oskar här på Alvikens discgolfbana och vi ser, ja ni hör ju, spelarna söker skydd, regnet börjar komma och ja, lightning delay helt enkelt. Och så som det funkar är då att det är en halvtimme efter TD anser att det är säkert att spela. Och just nu har vi blixtnedslag liksom rakt på banan. Så att folk söker skydd. Spelarnas säkerhet är ju av högsta prio såklart. Vi hoppas att Oskan rör sig härifrån så snart som möjligt. Och så är det en halvtimme på det då. Och vi hoppas att ljuset håller sig här en stund till. Vi blev ju klara runt... Vi blev klara runt 7 igår och det blir inte mörkt förrän runt 9, så att vi hoppas att det inte dröjer sig allt för länge. Ja, nu är lightning delayen över, så att det var en och en halv timme delay där på korten. Någonting som är hotat, det är ju att vi kanske inte hinner spela klart innan mörkret, så att en lösning som vi har kommit fram till är att vi tar bort hål 16 och 17 helt enkelt. Ja, det är ju bara för att speed of play och hinna spela klart innan det blir allt för mörkt, så att nu ska vi meddela alla spelarna om att det gäller och jag tänkte gå ut och åka ut till de som är på hål 14 där, så att de är med på det, så att de inte missar den här informationen. Det är snart dags för lead card i NPO att gå ut. Någonting som är värt att tänka på också är att vi arrangörer vill ju gärna hem på söndag kväll. Vi har ungefär en 4-5 timmar hem med bil och många i arrangörsteamet jobbar ju på måndagen efter och volontärsteamet. Så att man vill ju kunna komma hem och vara hyfsat för det här, så att vi börjar egentligen redan plocka in i släpet medan NPO är ute då. Så att tanken är ju att när NPO är på kanske hål 2 så börjar vi gå bakom dem och plocka upp reklammaterial och sådär. Mer eller mindre när NPO är klara så kan vi åka hem inom en halvtimme, timme och sånt där. Så hoppas vi på att vi kommer hemma någon gång efter midnatt. Senaste deltävlingen i Valhall så vart ju, vi åker i 2 bilar. En bil med släp och en med utan släp. De med släp kom hem typ 5 på morgonen senast. Vi
Det är inte lika långt nu då, så att vi hoppas att vi kan komma hem lite tidigare. Lead card är ungefär halvvägs in och vi är halvvägs in med inplockningen. Vi ser ju Tournament Center börjar försvinna långsamt men säkert. Eller säger man sakta men säkert. Vi har ju en massa reklammaterial ute på banan också, så att vi har ju spotters och volontärer som plockar upp allt, så åker vi ut med en fyrhjuling och hämtar in allt. Så här ser ju släpet ut just nu. Och så kör vi en liten magi på det, så får ni se hur släpet ser ut om ungefär en och en halv timme. Och så där ser det ut när man har packat släpet. Vi har lite småskyltar kvar, men fullt på grejer i bilen som man säger. Så nu väntar vi på lead card och så är det dags att jalla git. God morgon, nyfejdad. Det är måndag och ja, det hände inte så mycket igår. Vi kom hem typ vid 3 i natt och så är det väl egentligen bara påt på nästa deltävling, RPM Open. Så vi ses väl i en behind the scenes där då om ungefär 3 veckor. Annars vill jag tacka för att ni har kollat på en behind the scenes med STGPT för den här videon. Glöm inte gilla, kommentera om ni vill se mer av sånt här eller om ni vill ha ett annat upplägg utav det. Like, subscribe and ring notification. Vi ses i nästa video.